哎，咱们我去替他做什么的？哎，你那啥，真难都说还不？Filmar du åt Yvonne? Ja, hon kan inte komma. Hon hälsar jättemycket. Ja, hon kan inte hoppa över pinnarna två dagar på raken. Jag vet inte, pappa nämnde det och sådär. Den du har gjort i vitt? Den är faktiskt min favorit personligen. Den vita. Det är bara tråkigt att den inte syns så bra, men den är, nej, den är men häftig. Det är det som är grejen. Man kan inte belysa när jag sitter på väggen. Ja, men det är jag skulle fråga. Då lyser den lite. Eller om man har till exempel ingen belysning på den. Så att man har den i ett solläge till exempel. Ja, så att ja. Man kommer fram olika liksom, sollägen så ser man olika. Vad fick du idén till dem? En staty. Och vi har gått på med just det här Venus pubica inom typ konsthistoria. Den var läcker. Ja. Och den går igenom. Du kanske inte har plats på väggarna. Nej, men jag, Nico. De passar ju inte så. Jag har sett jättemycket grejer på bytt som jag skulle ha. Va? Men det måste ju passa hemma. Å andra sidan har vi alla stilar. Vi har ingen, vi har ingen stil hemma. Alltså. Men det skiter jag i. Vi har mer av ett ihopplock från alla mina kompisar som också gör konst. Ja. Jag backar så fler så kan se. Thank you.
Jag tror att den...